Hej och välkomna till nyhetssamtalet på Frihetsnytt med mig, Viktor Eriksson. Den provokative och politiskt inkorrekte gatukonstnären Dan Park har återigen blivit åtalad för brottet hets mot folkgrupp efter att han klistrat en burk med texten Cyklon B utanför Göteborgs synagoga. Med oss för att kommentera detta har vi Dan Park, han himself. Välkommen! Ja, hallå, hallå. Vill du berätta lite mer om det som du står anklagad för den här gången? Ja, det är liksom både hets mot folkgrupp och hot till ja. Ja. Och exakt det här brottet då som ska ha begått sig, vad rör det sig om? Att du har satt en burk utanför synagogan? Ja, precis. Det var en majsburk som jag klistrade på en cyklonby-etikett och satt upp med bundbandet av synagogan i Göteborg. När jag ändå var där nere. Ja. Och hur har de kunnat identifiera att det skulle vara du som har gjort det? Ja, till och med filmkamera där, så jag syns på film. Sen kände de tydligen till att jag gjort det förut i Stockholm för flera år sedan, så de kollade mina alltså Twitter och sånt och så att jag hade lagt upp en bild på det. Jaha, och det hade du gjort? Ja, just. Ja. Så sen tog de tydligen DNA-test och vet du, fingeravtryck eller det köret också. Jaha, och de kunde koppla dig till burken med hjälp av DNA? Ja, precis. De kämpade på det. Ja, den här aktionen då som du gjorde utanför synagogan, vad var det för budskap du ville sända genom det här? Ja, det som jag sa uppe i Stockholm, att påminna om förintelsen, den får jag aldrig glömmas, säger de. Okej, och du ville lyfta fram den? Ja, typ. Ja. Vad är det för information som du har fått då från åklagaren eller från polisen? Om målet? Hallå. Alltså vadå för information eller? Ja, alltså vad de har sagt att du står tilltalad för då, för hets mot folkgrupp, och vad är det de har, för brottsrubricering? Ja, det där med hotet, det var väl att de kände sig hotade, de i församlingen. Mm. Och själva hets mot folkgrupp, jag vet inte vad det skulle vara, det skulle att Cyklon B förknippas med förintelsen och att det skulle vara något, att jag liksom skulle säga att ja, det ska hända igen. De tolkade det så, liksom, för att det ska hända igen. Mm. Och har det här gått till domstol nu? Och har du fått något datum för när rättegången kommer att hållas? Nej, jag har inte fått något datum än. Men förundersökningen, den räknas som avslutad och pågår inte fortfarande? Nej, precis. Mm. Om folk skulle hjälpa dig på olika sätt i den här historien, hur skulle man gå tillväga då? Jag tänker både inför själva rättegången och eventuellt vid en fällande dom. Nej, jag vet inte. Om det blir fällande dom så blir det fängelse. Så. Det blir inga böter. Okej, du har gjort det. Det har blivit så pass många gånger nu så att det inte är fråga om bötesbelopp utan det blir fängelse direkt. Ja, det är jag ganska säker på. Ja. Jag vet inte. Man kan ju ändra juridisk kön, så jag kanske ska ändra till kvinna så att man kan komma in på kvinnofängelse. Ja, du kan alltid försöka. Ja, precis. Varför inte? Vilken gång i ordningen blir det här som du nu står åtalad för hets mot folkgrupp? Ja, det är svårt att säga. Man sammanlagt överhuvudtaget att jag har blivit fälld typ 3-4 gånger. Ja. Och sen har vi ett nytt åtal här i Malmö också som ska vara den 5 september ska det gå. Och du kommer inte låta det här avskräcka dig från att fortsätta med din konstutövning? Nej, jag gör ju konst och liksom det är svårt att veta vad som är hets mot folk. Det är en djungelparagraf, så det är svårt. Då måste man ju sluta göra grejer uttaget i så fall. Mm. Tack så jättemycket Dan för att du var med oss idag och berättade om det här senaste åtalet. Ja, visst. Inga problem. Och tack till er som har lyssnat. Vi ses och hörs igen i nästa nyhetssamtal. Tack så mycket och på återhörande. Gillar du det vi gör? Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningar på Sveriges problem och alltid stå upp för yttrandefriheten. Hjälp oss genom att sprida våra artiklar på frihetsnytt.se eller swisha en gåva till numret nedan. Tack för ditt stöd.